Söderstjärnan Ebo! Det är min son! Mitt lejon! Du måste ringa till Turkiet! Berätta för alla att Ebo är med i tidningen! Får jag följa med till Oscarsgalan? Du kallar mig bror! Bror hans dotter! Hon som har min! Aylar! Hennes pappa säger hon vill lära känna dig! Var det med dig? Baba! Du ska bli farfar! Och du farmor! Och du faster, Ayla! Toppen! Tits är gravid! Vad? Vad? Vad du säger? Vad har jag sagt? Bli taxiförare. Ja, vad? Mehmet! Vad har jag sagt? Du får gå ut med svenska flickor. Du kan gå och sova med svenska flickor. Du kan till och med vakna med svenska flickor. Men du får aldrig... Jag är henne gravid. Och då du gör henne då? Katastrof! Mitt hjärta ut! Du är ju du. Inte någon tycker ju. Nej, vänta. Vi provar så här istället då. Så illa. Barn med svensk flicka. Finns ingen värre. Va? Alltså för min far. Och för dig? Jag har ju sagt. Du vet inte. Men inte du heller. Jo, jag vet. Men varför sitter du och spelar Julia då? Du skulle inte söka sin skola. Tänker du ge upp ditt filmande? Alltså... Du kan söka nästa år. Och vem passar barnet? Året därpå då? Mycket lustigt. Fantastiska punk! Jag har inte några års försprång när det kommer till dig. Utan flera ljusårs! Jag lever som i en annan galax! Vad skulle jag ha sagt? Älskling. Om du vill börja på sin skola... Så kan jag passa barnet. Hur skulle jag kunna veta det? Men det är väl till och med jag. Du mamma? Har du träffat honom på sistone? Vem? Din pappa. Snälla du. Jag har inte träffat honom. Du ljuger. Du hetsar bara upp dig. Ja. Du säger det så. Ja. Har du träffat henne då? Vem då? Den där Sabine. Ja, förra månaden av en slump. Men vi skulle inte prata om det här. Jag måste berätta en sak för dig. Ja, och vad sa hon då? Jag är gravid. Är den där jävla kossan på smällen med min man? Nej, mamma. Jag är gravid! Åh, herregud, Titsi. Vad ska det betyda? Jag är med barn. Kanske någon kunde bli glad! Men bebisar får man av män och män är... Är inte alla som pappa? Mibo. Självklart. Vad är det? Ja, men har du någonsin sett en turk med en barnvagn? Vad fan händer där nu? Det är så jävligt.